Skolmatens konung och en oersättlig del av den svenska husmanskosten, pannbiff, är en riktig kulinarisk klassiker som aldrig lämnar någon besviken. Ett säkert kort för de flesta gästbesök, släktträff och kanske även grannmingel. Det är något hemtrevligt och gemytligt med husmanskost. Inget superavancerat men väldigt tillfredsställande. Det frambringar känsla av gemenskap och trygghet. Gymnasietiden var då jag först fick bekanta mig med den ökända pannbiffen. Några slevar potatismos, ett par skedar löksky och ett klick sötsur sylt mynnade ut i en perfekt kombination av smakupplevelse som lämnade en väl återhämtad för andra halvan av dagens lektioner. Inte för mycket, inte för lite. Exakt rätt karaktär för en belåten elev. Även om det klagades för mycket på skolmat var jag alltid av den åsikten att enkelheten var dess starkaste kort. Så här efteråt när jag blickar tillbaka och reflekterar över kärnan av svensk husmanskost kommer jag fram till en slutsats som kan möjligtvis förklara det genialiska i våra mattraditioner. Enkelheten i det klassiska svenska köket är inget man hör ögonbrynen för, men maten är alltid välbalanserad. Konceptet sätter inte mat i centrum av uppmärksamhet, men ser till att alla nödvändiga pusselbitar är med och skapar en komplett kulinarisk upplevelse. Som sagt, inte för mycket, inte för lite. Inte så spektakulärt, men gott och välbehövligt. En sak som det finns lite information om är att pannbiffen är väldigt närbesläktad eller även härlett från den amerikanska Salisbury Steak. En köttfärsbiff som skapades av läkaren och dietisten James Henry Salisbury för att uppmuntra enligt honom en mera näringsrik kost. Salisbury Steak var i sin tur härlett från Hamburger Steak då USA ville få bort allt tysklåtande och cementera nationalandan bland amerikaner under det tidiga 1900-talet. Som grabbar med exotiska bakgrunder är vi väl bekanta med flottig mat som går överstyr i alla aspekter. För mycket fett, för mycket sött, för många kalorier. Här snackar vi en riktig matkomma, en som tar dig flera dagar att repa dig ifrån. Gott onekligen, men inte så hälsosamt. Då blir man genast sugen på brysselkål och bönor. Tallriksmodellen är något fler borde förhålla sig till, vilket det svenska köket följer förvånansvärt bra. Varför kallas det pannbiff egentligen? Den som vet kan lämna en kommentar. Men vi gissar på att det handlar om köttfärsbiff bakat i ugn på en plåtpanna. Lite lök, lite grönsaker, lite brunsås, lite sylt. Tillägg som är upp till ens egna preferens, men som hjälper till att förhöja smakupplevelsen. Avsmakningssättet kan liknas med svenska köttbullar, som vi för övrigt har en video på. Som med allt i livet, ibland vill man ta ett steg tillbaka. Ibland är man inte så sugen på äventyr. Och då finns det alltid alternativ för att infinna sig i det trygga. Och ta en bit av något som känns familjärt för själen.